gudar! För köpmännen har ju pengar och resurser. Så det ekar. För svarta människor är inte fult utvecklade människor. Mäter man deras skallar så ser man att de har väldigt små kranier. Kvinnor är inte fullt utvecklade människor. Du, din jävla batikhäxa, håll käften. Du, din hora, håll tyst. Bögpest, ja. Du, never go full Arnstad, jävla fake historiker.